Alltså det är så kallt. Jag fryser ju, jag är väldigt frusen överlag. Men idag är det ju kallt. Men jag tröstar mig med att jag skippade frukosten nu på morgonen därför att jag ska ner och ha ett morgonmöte på Clarion och det betyder frukostbuffé. Det är någonting som jag faktiskt känner att jag kan leva med. Men det är ju öppet. Jag har aldrig varit där, måste vi kolla. Nu känner jag mig lite grann som ett fotbollsproffs. Hade jag fått bestämma så hade jag ju börjat varje morgon så här. Nu ska jag få en rundtur av hotellet. Simon hemma och vabbar idag. Men jag hoppades på att Lisa skulle vara idag och hålla mig till sällskap. Men än så länge, tomt. Det är rätt ensamt på kontoret idag, så nu när jag fick ett meddelande från Johanna att hon ville luncha med mig så hoppar jag på det direkt. Erik var ju förbi kontoret precis med Agnes också. Jag tror nästan att... Hon ville få med mig på en löprunda. Ganska jobbigt att behöva tacka nej till det i den här sån här världen. Alltså inte jobbigt att tacka nej till det för att jag ska gå och luncha med Johanna, utan just för att det är fint väder. Jag hinner inte ut och springa nu för att det är så mycket att göra nu. Jag känner mig lite stressad för jag är så här, lite efter om allting. Hej då! Bästa lunchdejten! Och så fick jag hennes kaffe också! Skruven som så här fästet sitter på har börjat så här lossna lite grann så att kameran sitter löst. Jag ska se om jag kan spänna till den lite. Äntligen! Äntligen! Fick jag sällskap. Hej Lisa! Hej, hej! Alltså, nu det är klockan 17:30. Jag tror jag måste dra hem nu. Kolla, det är helt mörkt ute.